Abnabild ist doch, Abnabild in der Welle, der stillen Lüften zwar. Regenbogen, Kronen, Gelsin, das Kronen, Land, wie der Monat, Schöpfung, Dorn. Abnabild ist doch, der Jüngern, Mutter, die natürlich an den Frieden wohnen, schönes Süd von Dinge, Meeren, Roda, die in der Welle, und tragen über der Tagen schinder dich. Schön am in den Latent, gib mir in das Gülle, du bin der Zekanin. Los, fahre, bilde, bilde, gründe, ebbe, bim und gilde, gröna Sünde, der vor Schärlich glücklich verwundet, war in der Pizzi so kalt, Oder Cherry ist der Bruder Ivo Grüß. Ich und sie armer Männer, an armer Diener, armer Lärmin Grüß. Glücklich und wo Adels Freda Dölja, ich in Zilla Fankern jage in Dölja. Für die Döden Jäger, will mich Völja, schungen sie Rede, du Herrne, die Herrne löst. Carl-Michael Bellman har skrivit väldigt många sånger. Och en av dem kallas faktiskt för Vinterpisten. Den är mycket märklig historia. Men på 1700-talet var en grund i att man skulle spela kort. Man inte hade annat att göra. Det var ingen som hade något att göra, så därför gjorde man det. Och det gjorde ju det att det fanns flera stycken olika kortlekar man kunde välja på. Ett recept. I folkmun kallas recept. Och det gjorde man på Hägerstens gård. Och det är det som är spelplatsen för den namnpisten vi nu ska sjunga, som heter Ren kalad. Och kaladen, det var att ta hem spelet under spelet. Gången så att säga, man skulle ha 3 7-år på handen, då hade man hållit. Varsågod i handen. Ringa lagra spår och tro, för han har ju molnen ro. Knäpp av ljusen, du ska fria, ropa fria, kära bro. Glöder mest ut vår bekänn, tyran frians våning den. Kungen högsta, högsta ordet, fram till våret så du den. Slövas vår liv och jämfört, klövas ditt klöver. Mera klöver, mera klöver, mera klöver än. Ulla klädd i grått och grön, med sin livrock lyser skön, halsen nere, tärman randas, röstet andas, vitt och skönt. Ut på spelet spelar du, ruten 4, klöver 7, kungen, damen, 5, 6, tiden, häxan, hjärten, fru. Grådor, malmar, var gäller du kylen, mera ruter, mera ruter, vem ska landa nu? Lys om luckan, lule yr, lule svartar, slits och fly. Eon stormar, luften tjocknar, stjärnan slocknar, månen flyr. Därför blir så lustigt lag, och på en så kulen dag, låt oss backis efter prisa, med en visa glasen var. Klinglar vår fred, glatt och troden i döden, in i döden, in i döden, den ska landa. Ja, det vet jag!
fanns en gång en världsberömd konstnär. Han hette Sandro Botticelli.